Kort om mig då, Johan Dahl heter jag. Idag jobbar jag som föreläsare och författare och förändrare brukar jag säga. Men jag föreläser och coachar och utbildar rätt mycket. Är det någon som kan cykla här? Ja, just det jag sa. Det är ett elitteam du får träffa. Kunde ni cykla från födelsen? Nej. Det är en ny vana som ni har lärt in. Funkar det första gången? Nej. Hur många gånger försökte du? Hur mycket ont gjorde du på vägen? En hel del, va? Och precis så är det med nya beteenden och även nya tankar. Tills de känns bekväma. Vilka är det som pysslar med försäljning på ett eller annat sätt? Hur gör ni andra för att överleva? Vänd dig till den eller de som sitter närmast dig. Och du har 5 sekunder på dig att få dem att le. Varsågod. Ge er själva en varm applåd. Bra jobbat. Ni kommer att få ungefär 3 minuter på er. Under de 3 minuterna så ska ni bara skriva ner saker som ni vill ha ut av livet de närmsta 10 åren. Och ni behöver skriva minst 10 saker. Vänta tills jag säger det. Kör. Minst 10 saker. Och tänk stort nu. Michelangelo sa så här. Problemet är inte att vi sätter målen för högt och missar. Utan vi sätter dem för lågt. Jag tror att en del av er ställer den här frågan när ni vaknar på morgonen. Vad ska jag göra idag? Jag föreslår att du slutar använda den frågan. Och börjar ställa en annan fråga. Jag vill uppnå dem. För mig är det en mycket viktigare fråga. Ta ett mål bestämt för att göra någonting och gör det. Johan Dahl heter jag. Tack för att ni har lyssnat.